Välkomna, välkomna, så kul att ha er här! Det är ju fransyskan. Kolla skjutet där bak. Det är lite värre. Så gott du har det! En farfar och en Henry. Det blir jättefina. Alla, nu kommer alla på.
Och så
om ni som sitter i det rummet vill ha lite mer närvaro så finns det lite plats att stå här på balkongen. Ja, vi ställer oss där. Det blir intimt här inne. Ja, vi ser ju. Vänta, nu sitter vi bakom er Mika fullständigt. Var och en själv för sig själv. Ja. Så på ena oss. Alla är med, ja. Så ljud min. Har ni ljud? Det var ett helt vanligt år, ungefär som det här. Det föddes till Töse extraordinära. För 30 år sedan det blev en succé. Och fotbollslandslaget kom som nummer 3. Bellan och Hanna och Fällan kom ut. En vänskap som börjar och aldrig tar slut. Men vi nu är vuxna och står på perrongen. Då klingar den sången. Åh, Tetesson. På Råstrands djungeln, på djungeln. På Råstrands djungeln. Blev ju stora och gjorde er fria och handlade bea från konstiga bilar. Felicias mamma hon blev ju en folkar och ni tropade. Ah nej! Har du druckit en hel flaska vodka? Som bästa vänner ni håller ihop. Er kärleken är som en sår under snop. När ni blev ju smugna med tuffa förgången då hörde ni sången. Ska du byta sida, Claes, lite kvickt och lätt så vi kan se nästa text. Ni blev sugna på lite dag, så ni åkte till Mallis en dag. Tänk vad kul ni kommer att ha. Vi ska sola och njuta och fara varandra. Vi kom till hotellet och knackade på. Excuse me, här kommer vi flickor från Färå. I Magaluf fick ni så mycket att göra. Och killarna flotta och ni blev helt mörda. Men hemma så var ni som sjunkande skepp. Ni skyllde på Asien så funkar helt hjälp. Ni är en gång klivit ut ur kokongen. Då hörde hon sången. Åh, det är chikas, det är chikas. Åh, i djungfärns djungel, i djungel. I killsäcks djungeln. Ni fyller 90 år. Och det ska ju firas på något sätt. Så ni kommer tillbaka till Rå. Och ikväll ska det partas på Kajotanet. Ni är rätt beresta och sett världens korg. Gemensamma city i still Helsingborg. Då ni fixar drinkar och snacks på balkongen. Då hörs åt en sång och tonar sig. En lycklig födelsedag, Gud välsigna våra hälsa. En lycklig födelsedag. Ett trefaldigt leve för töserna. Bra! Bra! Bra!
Nu när vi kör allsång. Mats, varsågod. Är ni med då? In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. Everybody! The lion sleeps tonight. Near the village, the peaceful village, the lion sleeps tonight. Everybody! Don't fear, my darling, the lion sleeps tonight. Hush, my darling, don't fear, my darling, the lion sleeps tonight. Everybody, we are. Okay,
Alla goda ting är tre. Redan den gamla Pythagoras, den gamla greken, han sa ju att den siffran tre är magisk. Den mest stabila geometriska figuren är den liksidiga triangeln, för där har de tre hörn som stöttar varandra. Det finns många sagor som handlar om de tre bockarna Bruse, Guldlock och de tre björnarna, de tre visa männen och självfallet dessa tre underbara råthöser. Kapitel 1. Bellan, tack till dig. När jag träffade dig för första gången så pluggade du sjuksyra i... Egentligen vill jag ha fria händer här, men det får gå bra ändå. Så vill jag... precis. Så pluggade du sjuksyra i Karlskrona. Flytta hem till Helsingborg. För att sedan fälla dina drömmar i Linköping. Då har vi igen det här magiska talet, nummer 3. Det är tre orter, det är två utbildningar och det är en funnen kärlek på vägen. Bellan, med ditt sprudlande leende på läpparna bjuder du alltid att alla känns välkomna, inkluderade och sedda. Du är stark, både fysiskt och mentalt. Du är alltid positiv och du är en exemplarisk vän. Tack, tack, tack för dig, Bellan. Kapitel nummer 2. Hanna. Nu kommer allt skit jag har för henne. Precis, roast nummer 2. Vi träffades cirka 3 månader in i min och Felicias relation. Ni märker tema 3, jag vill att ni hänger på den. Jag hade då hört väldigt tydligt att om det är någon som man ska ligga på god fot med och få ett godkännande av, så är det just Hanna, om man ska få lov att dejta Felicia. Nervös som jag var, så försökte hon imponera då. Så jag langade mina bästa dåliga skämt. Jag hade på mina snyggaste bruna manchesterbyxor. De här manchesterbyxorna fick jag då såklart slänga. Men med det sagt så verkade det som ett mina skämt och min personlighet på något sätt ändå lyckades få godkänt. Så jag fick då stanna och dejta Felicia. Hanna, du är klippan i stormen att luta sig mot. Du sviker aldrig en vän. Du får alla runt omkring dig att känna sig trygga i din närvaro. Du är omtänksamheten, tryggheten och bestämdheten. Tack. Tack, tack, tack för dig, Hanna. Ja, vi bara tar det där. Så, ja, det var mina favoriter. Kapitel nummer 3. Felicia, ja precis. Felicia, Bellan, Felicia när vi död, jorden till vår son, min trolovare, Apple of Mary. Kärt barn har många namn. Ska vi andas så mycket, Macke? Jag får ha lite mer så här kanske, lite mer så. Lite cool. Första gången vi träffades så skulle vi... Gud vad det var lite mycket. Första gången vi träffades så skulle du hänga med mig och våra två gemensamma vänner i Söderbotten och klättra. Jag lägger skägget i, Macke. Nu är det lite bättre. Där stod jag i friluftskläder, klätterutrustning och hjälm. In på parkeringen rullar en nerkabbad Fiat 500. Ur bilen kliver då en tös med röda träningshorts, vitt linne,
sneakers som har köpt på Wish. Och en handväska som är stor nog för att trimma max en halv telefon. Herregud, tänkte jag. Hur fasen ska hon klara detta? Herregud, tänkte hon. Vad är det för jävla skuggsmulletun som sådär väntar på mig? Vad fan hade Gustav Gida tänkt där egentligen? Men med dina nypolerade naglar skuttar du lätt upp för väggen. Högre och högre, inte 3, utan 30 meter. Även att du inte vågade. Där på klätterväggen så var det bara inte du som föll, utan jag som föll. För det var där jag föll för dig. Det är skakigt. Jag brukar vara på detta. Och nu, 4,5 år senare, står vi här. Vi letar hus på rå med hund och barn. Otroligt. Felicia, du är allt det där och lite till. Du är idésprutan med en otrolig statistik om 9 av 10 bra idéer faktiskt. Du är T-cellen till min B-cell. Du är vinden i mitt segel. Du är ovan till min eken. Katalysatorn till reaktionen och krutet i kanonen. Du är coolare än is. Alltså ice cool. Så. Du är roligare än Johan Glans. Kom ihåg det. Det är min egen ord, så det får jag inte upp. Med din otroliga styrka och energi känns som att allt är möjligt. Du inspirerar mig varje dag. Du är fan vad på mig. Tack, tack, tack för dig, Felicia. Med en mix av alla dessa tre töser har man det aldrig tråkigt. Man känns alltid trygg och det är alltid mycket som händer. Vilken kombo. Jag vet att du talar för alla här idag när jag säger att vi är otroligt tacksamma för att vara här och fira er resa. Och jag bara väntar för att se vad som komma skall med denna punk-trio. Ni är min treenhet som jag tror på. Jag älskar er. Skål för 30-åringarna. Så var det kort.
solen skiner. Kanske var det en gång i tiden. Sommaren är god. Du nästa regna bort. Men det är den här. Så ta för dig. Solen skiner idag. Men han har gjort en låt, Alfons, som är den bästa. Johnny, vad gör du? Johnny, vad gör du? Ska du säga. Här kommer hon. Jag kan köra lite grann. Ska du köra? Nu har jag hand. Okej, då kör vi. Yeah.
lyssna. Johnny, var ska du gå? Jag är så rolig för dig ikväll. Men Johnny, han sa bara ut. Men Johnny, gjorde inköp på bensinmacken. Det skulle hans tjej gjort. De hade alarm på det. Så pengen kom. Johnny, pengen blev iväg. Men vägen tröjde. Och i vägen stod ett träd. Johnny, vad gör du? Han har ingen. Pengen sa ingen. Och Johnny, vad gör du? Han var en ingen. Pengen sa ingen. Så Johnny flyr upp till Sankt Per. Men Per han så bara: Johnny, vad gör du här? Du får ta och gå ett par trappor ner. Där det, finns det plats till många, många fler. Johnny, vad gör du? Han var en ingen. En sån en gång. Johnny, vad gör du? Sen Alfons här på det här stället har vi en publik, förstår du? Kan vi få höra publiken? Johnny, vad gör du? Han var